God morgon och varmt välkomna till Kökets middag. Idag ska jag bjuda på en riktigt lättlagad rätt som även funkar till festen till helgen. Vi ska nämligen göra en torsk som vi ska steka tillsammans med vitlök och citron så man får en så här härlig god smak. Och till det ärtor som vi ska fräsa med bacon, lite schalottenlök och så ska vi vända upp det med lite färsk dill och persilja. Jag sätter igång med att förbereda bacon, lök och vitlök som vi ska ha till den här rätt. Baconet kommer vi fräsa i en stekpanna på medelvärme så det släpper sitt fett. Och i det fettet kommer vi sedan fräsa vanlig schalottenlök. Och när den har blivit mjuk så ska vi tillsätta ärtorna och bara vända runt det. Och så ska liksom baconfettet tillsammans med en liten extra klick smör, ärtorna och löken. Det blir liksom såsen till den här rätten och det som man toppar själva fisken med. Så det är viktigt att man inte steker baconet för hög värme så det bränner. Så att man har lite tid att steka med löken och allting. Så allting går i en panna. Man sparar disk och det blir otroligt gott. Vitlöken skivar jag ganska grovt. Den behöver inte vara superfin för den kommer gå med i själva pannan när jag steker fisken. Och det tycker jag är otroligt gott att just steka fisk med, eller köttbitar med vitlök och kanske lite timjan om man vill ha det. Idag blir det vitlök och sen så kommer jag avsluta själva fiskstekningen med rivet citronskal och så pressar jag i lite citronsaft. Och så öser jag fisken med det så man får den här vitlök-citronkaraktären. Det viktiga när man steker med vitlök är att man inte bränner vitlöken, att den blir helt svart. För då får man en bitter smak, så det vill man inte. Så att försiktig värme när vitlöken går i så att den liksom bara blir så här brynt och god och man får den här härliga doften som är som en känsla av Medelhavet. Idag så har vi torskfilé som vi ska steka och i torskfilén och på många andra fiskar så finns det ju då ben som går här. Och då kan man i de här små filéerna så kan man då byxa den. Att man skär lite snitt så ser det ut som en byxa. Och det ska vi göra nu och sen när vi har gjort det då är allting förberett så då är det bara att börja laga själva maten. Som ni ser så blir de två byxbenen lite olika tjocka och för att undvika att den ena sidan blir genomstekt och torr och den andra rå så kan man snitta nästan rakt igenom så här. Så viker man in den tunna sidan så får man en jämn tjock filé som blir mycket lättare att steka. Baconet är perfekt färdigt. Vi har inte bränt fettet utan det är härligt baconfett kvar i pannan som ska smaksätta ärtorna. Så ner med den finhackade schalottenlöken, ner med ärtorna, sänk värmen och så bara krydda med salt och peppar så är det färdigt. Så ska vi börja steka fisken. Då är det dags att steka fisken och det här kommer gå ganska fort så det är bra om man har alla förberedelser färdiga. Så vi har vitlöken skivad, vi har citronen till hands, vi har ett rivjärn att riva citronskalet med. Och sen ska vi börja med att steka i olja på hög värme när fisken börjar få färg. I med en ganska bra klick med smör, vänd fisken och då har vi vitlöken och skaka runt pannan så den verkligen får ut den här härliga vitlökssmaken. När den börjar blomma ut, i med citronskal och saft så drar vi av från värmen så är det nästan färdigt. Avslutar vi med riktigt rikligt med de här härliga ärtorna med smak av bacon. Otroligt gott med kokpotatis eller varför inte bara en bit bröd och bara doppa i den här fiskpannan med den här goda juicen. Ha en fortsatt trevlig dag. Hej då!